Lärarförbundet är Sveriges största fackförbund som organiserar anställda inom grundskolan, förskolan, gymnasiet och annan skolpersonal. Ett hemligt dokument avslöjar nu direkt diskriminering mot anställda som inte har vänsteråsikter. Av dokumenten framgår det att den som inte tycker att mångkulturen enbart är positiv ska tvingas lämna. Och detta förbund ska alltså representera en hel yrkeskår, men istället använder man facken till att bedriva vänsterbliven identitetspolitik och hetsa upp hatstämning mot Sveriges tredje största parti, ihop med alla deras väljare. Naturligtvis åstadkommer det här ingenting annat än att undergräva fackförbunden som koncept, som idé, och att stärka nyliberalernas ställning inom politiken. Den här sortens galenskap är alltså någonting som vänstern borde bry sig om, men det gör de inte. För vänstern bryr sig inte längre om arbetarklassen. De bryr sig bara om att behålla sin makt över offentligheten. Om facken bara hade tänkt gynna korrupta vänsterpolitiker och vänsterlärare som inspireras av Sovjetunionen, så finns det väl knappast någon direkt anledning för facken att fortsätta existera. Eller hur? Jag hade heller inte förvånats ifall det här bryter mot internationella konventioner om mänskliga rättigheter, då det är direkt åsiktsdiskriminering. Men sånt bryr man sig såklart inte om i Sverige. I andra länder däremot är det här knappast normalt eller något som hade tolererats, så jag uppmanar verkligen alla lärare som inte är galna kommunister att gå ut ur det här skitförbundet och lägg dina pengar på något mycket bättre istället. Det här är inte första gången förbundet varit i blåsväder. 2019 så råkade man bjuda in SD till ett möte. Sen när partiet tackade ja så förklarar man att det var ett misstag. Awkward! Ett annat fackförbund, Handels, utesluter den som är kritisk mot månggifte och öppna gränser, då alldeles för många fackförbund numera är värdelösa och representerar inte arbetarklassen. De representerar istället den socialistiska makteliten. Självaste Skolverket vägrar upplysa elever om hur hedersvåld funkar för att man är rädd att ställa grupper mot varandra. Vilket inte är vad som händer med kunskap. Ingen förutom en jävla socialdemokrat som ser invandrare som valboskap tänker på det här sättet. Det här är inte sunt förnuft, det är inte hållbar logik och det är inte någonting som ens är en risk. Men värst av allt är det ett sånt humanitärt svek mot invandrare att man blir spyfärdig. Om du fortfarande inte är övertygad om svenska skolors vänsterlutning kan jag påminna om gången 253 akademiker gjorde uppror mot att Forum för levande historia ville lära gymnasieelever om kommunismens offer. Enligt akademikerna ska detta betraktas som alldeles för ideologisk kampanjhistoria. Detta då det självklara inom svenska skolor och svenska akademin är att vara lojal mot Sovjet. Samtidigt vittnar lärare till en utbredd tystnadskultur där den som uttrycker icke önskvärda åsikter ser sin arbetsgivare kontaktad av godhetskrigare som vill göra så du får sparken. Det här är då bara ett av många exempel på hur vänstern har tagit över våra skolor. Där man även vänder barnen mot föräldrarna genom att inbilla studenter att alla vita människor, inklusive dina föräldrar, är privilegierade vita cis-kräk som förtrycker enbart genom att existera. Den praktiska effekten av att låta dina barn gå i en allmän skola är att du skickar dem till ett kommunistiskt hjärntvättsläger. Så det kanske inte är konstigt att vissa föräldrar hellre skulle vilja köra på hemskolning eller privata alternativ. Man kan i och för sig tycka att det är ganska knasigt med hemskolning, men det är lika konstigt att försöka göra sitt barn till en genusvetare. Så när det gäller de här två olika ondskorna här så kan man åtminstone välja den ondska som gynnar din familj. Mitt barnbarn är helt säkra på att SD vill sänka kvinnors lön, för det har de sagt i skolan. Hjärntvätt. Står ju i flertalet av våra läroböcker hur ond man är ifall man röstar på SD. Elever får alltså lära sig detta i en skola i ett demokratiskt host-host-land. Jag har fått kommentarer om sånt här i flera år.
Det här är någonting jag har pratat om ända sedan 2014 då det är så många som berättat för mig om kommunistlärare som varnar sina elever för att rösta på SD. Med galna motivationer som att SD vill starta dödsläger och utvisa alla invandrare. Det här är alltså vad som är normen bland svenska lärare. Detta då skolornas läroplan ofta går ut på klyschor om mångkultur och allas lika värde, vilket då direkt innebär åsiktsdiskriminering för den som inte köper vänstertolkningen av de där begreppen. I praktiken betyder allas lika värde öppna gränser och att vägra utvisa våldtäktsmän. Det har absolut noll med riktig jämställdhet att göra eller demokrati som koncept. Och uppenbarligen tror inte ens vänstern på ursprungsmeningen i allas lika värde själva, då man gärna ser folk med högervärderingar som ett samhällsproblem. Så det är rätt meningslöst att inkludera klyschor i officiella dokument. Det räcker med att förlita sig på åsiktsmångfald och demokrati som officiella riktlinjer för skolor, men det tror inte våra svenska skolor på överhuvudtaget. Det är därför 90% av elever aldrig ens hört talas om Gulag. Man ser aktivt till att majoriteten av ungdomar inte känner till kommunismens fasor, medan 95% känner till Auschwitz. Kommunismen har dock dödat fler än nazismen genom historien, så det är inte lite sjukt hur gärna man vill dölja detta. Konsekvenserna av att ha fullständig jämställdhet som samhällsideologi. Har du en ny kanal? Vad hände med din gamla? Ja, på tal om att dölja saker så är det många som har undrat varför jag har en ny kanal. Skuggbanning är varför jag har en ny kanal. Jag har nämnt det här till och från på mina sociala medier sedan 2019. Jag har till och med gjort en utförlig video om det. Men det bevisar verkligen problemet med skuggbanning när videon om skuggbanning inte skickas ut till mina prenumeranter. Jag har dessutom nämnt varför jag startar en ny kanal i flera videor på min gamla kanal. Så det är lite sorgligt hur mycket material folk har gått miste om utan att någonsin veta om det. Jag skulle därför vilja tipsa er att kolla upp mina kanaler självmant en gång i veckan och förvänta inte något bättre nu i skuggpökets tidsålder. Du kan testa att klicka i notifikationsklockan med alla inställningar, men förlita inte helt och hållet på det. Jag rekommenderar även att ni använder prenumerationsflödet för att kolla efter nya uppladdningar från era favoritkanaler och inte hemmaflödet som bara präglas av rekommendationer. Det är en markant skillnad i kvaliteten på båda dessa. Så nu för tiden kör jag 2 olika kanaler. Jag laddar upp varannan gång på varannan kanal för att experimentera med outreach. Och jag tipsar er även att gå igenom min videokatalog för att se till att ni inte missat något. Glöm datumen här. Det är irrelevant. Mina videor åldras i princip aldrig. Du kan ta något jag gjorde för 4 år sedan och det är lika profetiskt idag. Exempelvis den här videon om hur öppna gränser leder till sjukdomsspridning. Host. Det har vi ju märkt av senaste året. Eller denna om BLM. Det är sorgligt hur tröga våra politiker är när en YouTuber lyckas få smartare. Se även till att bokmärka min hemsida. Följ mig på BitChute, Library, Telegram, Twitter eller Parler och donera gärna. Den som väljer att stödja mig på Patreon eller Subscribestar får tillgång till min exklusiva Discord-server. Och ifall du inte har råd att donera men ändå vill stödja kanalen, klicka gärna gilla så att mina videor dyker upp mer i algoritmer och rekommendationer. Det är ett enkelt sätt att hjälpa mig. Nu kan vi återgå till videon och era barns framtid. Svenska skolor lär våra ungdomar att mörk humor leder till våldtäkt och mord samt att strukturell rasism i Sverige är en självklarhet. Det är det inte. Det här är extremvänster-ideologi som hetsar folkgrupper mot varandra och inbillar invandrare att svenskar är rasister, varpå det blir lättare för dessa att bli rasister själva i någon slags förvirrad känsla av självförsvar. Är det då konstigt att vi numera ser en våg av förnedringsvåld mot svenne? Det här är ju precis vad våra skolor och medier har lagt grunden för i sin konstanta godhetsdiskriminering, där vithet beskrivs som ett samhällsproblem och vita människor beskrivs som omedvetna förtryckare, som förtrycker bara genom att finnas. Herregud, det finns till och med skolor som uppmanar unga tjejer att inte dejta den som uppfattas som högerextremist. För om man svälter unga arga vita män på sex kommer de självklart bli mindre arga, eller hur?
All den här hjärntvätten är knappast någon slump, för ända sedan 60-talet har svenska skolan utformats till att förbereda socialismen. Socialdemokraterna som utformat skolsystemet lät sig inspireras av Östtysklands kommunistdiktatur där Stasi var aktiva. Läroböcker godkändes av denna diktatur och lärare skickades regelbundet dit för att utbildas enligt kommunistiska godhetsvärderingar. Det är inte en slump att så mycket hjärntvätt pågår idag, för den svenska högern är feg och vågar aldrig ta kampen om kulturen. Redan 2007 etablerade en rapport att skolböcker är fulla av felaktiga hyllningar till Socialdemokraterna som helt går emot objektiv ekonomisk historia. Det är alltså en sossetolkning av historien som vi får i våra historieböcker. Det är inte en objektiv, neutral, opartisk sådan. Och en av de saker jag hatar mest med Moderaterna och Kristdemokraterna är hur denna fake-höger totalt gett upp kampen om kulturen och barnens framtid. De är nöjda med att svenska skolor förbereder en framtida generation av radikalvänster, för det enda de bryr sig om är att imponera på journalister och behålla de få väljare de har kvar. Det här är inget värdigt alternativ för den som bryr sig om demokrati och mångfald på riktigt. Vill du se ännu fler galna exempel på hjärntvätten våra unga utsätts för, klicka gärna uppe i högra hörnet och in på den här videon som är en längre genomgång av västerländska skolsystemet. Det finns många källor där jag inte fick plats med i den här videon. Och jag kan verkligen rekommendera Ivar Arpis nya bok angående det här temat samt hans artikelserie om hur radikalvänstern tagit över universiteten. Det är ett gediget arbete han utfört här och värt att sätta sig in i för djupare förståelse i ämnet. Främst av allt måste jag bedyra att det finns en vettig vänster där ute. En vänster som är kritisk mot intersektionaliteten och identitetspolitiken, då de förstår att det här bara är överklassmentalitet som skadar vanliga arbetare. Denna vänster måste börja kritisera sin egna rörelse. För de inom högern kan inte skapa den förändringen åt er. Det måste komma inifrån. Och det är enbart genom sund självdistans som en rörelse kan utvecklas och överleva i längden. Som en observativ vanlig medborgare kan jag bara påpeka att nationalisthögern vinner på mainstream-vänsterns hatpolitik, då det är uppenbart vid det här laget att den tongivande svenska vänsterns politik inte handlar om folket. Det handlar inte om arbetarklassen, det handlar bara om makt åt specifika partier och deras patetiska makthunger. Det legitimerar facken och ser till att vänsterns legitimitet försvinner allt mer för varje år som går. Jag har redan fastslagit i ett utmärkt reportage hur det enda vänstern bryr sig om nu för tiden är att vinna väljare, att betrakta människor som valboskap, att strunta fullständigt i allting annat än den egna makten. Kolla gärna in den videon. Alla tjänar på en sundare vänster som faktiskt är intresserad av demokrati och utbytet av idéer. Ha det i åtanke och tack för att du tittade så här långt. Vi ses om en vecka. Eller 2. Det är enbart genom sund självdistans som en rörelse kan utvecklas. Är jag fucking 70 år gammal eller? Det där knaket var bara weird.